Tjena, Joel Sannerman, chefredaktör på Traktor Power här. Det är Traktorcafé i Värdesta ikväll. Häng med så tar vi ett varv. Ja, vad är det som händer här idag? Det här var ju en kul grej. Vi har ju precis kommit här från början. Vi har hunnit och tvättat åt lite grann. Och då är det ju Traktor Power som frågade mig för ja, det är ett år sedan. Och vi har ett så kallat traktorcafé, alltså en samlingspunkt för lite traktornördar, lite extra intresserade lantbrukare med traktorer. Man har ju kört det här lite på olika ställen ett par gånger om året. Det var jättekul det här. Och vi har precis börjat här och det rinner in folk och så mycket traktorer och ja, härliga bönder. Så vi är ju då på, hemma i Väderstam på den här demonstrationsgården som heter Nybble. Som vi införskaffade för ja, det är 30 år sedan, ungefär på 100 hektar. Och det är på den visningsgården, demonstrationsgården, så vi också har ett lantbruk. Och sen har vi ett demofält på 20 hektar. Det här ska bli, det var till julafton den tisdag i år. Men jag har alltid varit imponerad av lite historia. Alla bara pratar om framtiden, men för att på något sätt så ska en ha ett öga i backspegeln. Som de säger, backspegeln är så stor och vindrutan är så stor, men den klarar sig inte utan backspegeln. Och det är där vi har historien. Och här bakom mig står ju då den första rapiden som föddes 1991 till våren. Och det var inte utan stora vonder det hände. Och det har ju då blivit en jättesuccé med närmare 30 000 tillverkade rapider. Och så jag har respekt för det historiska och vad folk kunde förr i tiden. Ganska enkla metoder, ganska enkla medel, men en jätteengagemang och entusiasm och kunskap och så. Rapiden är ju egentligen född ur den gamla DS-maskinen. DS står ju för direkt så, den kom ju i början på 80-talet. Och då var trenden att allt skulle direkt sås, spara kostnader och så vidare. Men tyvärr det blev också skörden i samband med den odlingstekniken. Vi gjorde ett par 300 sådana och den maskin kom fort att gå från direkt såmaskin till universalsåmaskin. Den saknar ju då kombisådden, alltså gödningen. Så den vidareutvecklades 91 och det var liksom ur krisens tider. Vi behövde ha något mer helt enkelt som gubbar på fabriken kunde jobba med och som vi kunde sälja och få in lite pengar. Och då föddes rapiden. Och sen har den, principen är densamma, det stora hjulet bak som då styr två såbilar med en ganska så stor precision, stor exakthet men ändå ett mycket mycket högt biltryck. Det är ett biltryck på runt 250 kilo, kanske ännu mer. Och så det är ju en fin maskin för styva jordar, kokigt, besvärligt höstbruk men även ett vårbruk som det här vårbruket vi hade i år då, som var svårt, det var så blött och degigt nere och hårt på ytan, kunde man kanske då en lättare harvning och sen kunde man klämma i rapiden. Och den vi har idag är ju hypermodern med all typ av styrning, utsäde, gödning via styrfil. Vi införde den här iPad-styrningen på våra såmaskiner 15-16 och det med via uppdateringar och så vidare. Så det har hänt väldigt, väldigt mycket men principen är densamma. Men det finns nog inte en järnbit på den här som är samma 1991 som den är idag då. Så allt är ju förfinat, förädlat. Framförallt när du kommer till marken som det kommer så mycket i Finland så är det väldigt många Norge och många Danmark en del där kanske spiriten har blivit lite större på grund av att det är lite behagligare jordar. Men så, Baltikum och så fort man kommer till lite mer krävande förhållanden så är det rapiden, då sticker den verkligen ut och gör mer. Spiriten är lite mer lik andra typer av fabrikat och små liknande. Rapiden sticker ut. Och vi gör det, alltså, vi tillverkar och säljer fler rapider än spiriten.
en Buster 320 från 62 som har fått lite annan motor. Det är en motor från en Volvo S80, en T6 som är lite annat styrsystem och annan turbo. Normalt sett sitter det dubbla turbos. Vi har satt en lite större istället då. Bara för att testa, inget framräknat eller funderat, utan svetsa och sen dunka på bara. Sen har vi ju en framvagn ifrån en Suzuki Vitara för att få lite fjädring. Ja, det är väl ungefär det. Och sen en gasglad hand och fot. Det är väl det som gäller. Vi har inte kört den i någon bänk eller så, men uppskattningsvis runt lite styrt 300 hästkrafter. Så växellåda och bakaxel är ju helt original. Koppling, vi har gjort en adapterplatta mot standard växellåda. Så kopplingen är ju en 6-puckad sinterkoppling för att få bra grepp. Det är ju lite vad man vågar. 70, 80, 90 kanske om man gasar ur den lite. Så vi har ju tre stycken här idag. Så det är en med 4 cylindrar, en med 5 cylindrar och en med 6 cylindrar då. Mycket tävlingar går ju i Småland och det är oftast en tävling man kör två traktorer samtidigt på en slalombana. Många gånger så är det som en ficka man kör in i för att backa ut och sen kör man oftast rakt tillbaks eller slalombanan tillbaks då. På tid och emot varandra. Det är väl så det går till. Och den som har tyngst fot eller vågar gasa mest, det är ju så. Jag börjar bli lite för gammal. Det är mest barnen som kör nu då. Jag tycker om att konstruera och bygga och greja lite. Här har varit strålande, jätteroligt. Massor av traktorer och folk. Så det var skoj att ni kom hit. Uppskattat av många, det tror jag. Även de som inte är lantbrukare. Så det är många andra som har varit här idag också. Kikat. Så det var verkligen uppskattat. Och bra ställe att vara på.